Fem personer befaras ha omkommit när det sex våningar höga bostadshuset i Ålesund kollapsade. De boende väcktes mitt i natten av en våldsam smäll. Enligt ögonvittnen ska ett berg bakom huset ha gett med sig och orsakat raset. Och nu på morgonen rapporteras om ett nytt ras bakom huset. Jordbävningsexperter från Oslo är på väg till Ålesund och experter på byggkonstruktion finns på plats för att avgöra när det kan vara möjligt att skicka in räddningsmanskap för att söka efter överlevande. Med hjälp av stegar har ett 20-tal människor kunnat räddas ur rasmassorna, men fem saknas alltså fortfarande. Chanserna att hitta överlevande är dock minimala. En brand i husets källarvåning har fyllt huset med svart rök och polisen har börjat evakuera grannhusen.